då är det på åklagarens begäran vittnesförhör med Mikael Andresen. Varsågod åklagaren. Ja, tack så mycket. Den 12 december förra året, då så var du i tjänst. Vilket uppdrag hade du då? Jag arbetade som yttre befäl för nattens styrkor. Och vad innebär det? Ja, det innebär att man har ansvar för all yttre personal som jobbar i länet här. Jobbar man själv ute också då, eller jobbar man inne eller? Ja, det är både och, men oftast jobbar man ute. Mm. Kan du berätta om vad det var som hände den här natten och ja, hur ni blev varse då och så? Ja, jag tror att vi var alla patruller inne på station aktuell tidpunkt. Jag arbetade tillsammans med Anneli Bergström som vittnade här före mig. Vi fick på radion att det hade hörts smälla i Nacksta. Som vi varit beordrade ut på under resans gång så fick vi att det var ett flertal inringare. Att det hade låtit som ett vapen och att någon eventuellt var skjuten. Jag och Anneli är ju först på plats. Nackstavägen 42-44 var för mig att det var. Och där ser vi då ett antal personer som står, och på marken så ligger en människa. Vi går fram. Jag ser att det är en man och att det är blod. Jag säger åt min kollega Anneli då hjälpa till med livräddande åtgärder tillsammans med de som står där. Jag var ju tillika polisinsatschef för den här händelsen, så att jag drog mig lite tillbaka och försökte samtala med de vittnen som stod där om de hade sett vad som hade hänt och så vidare. Samtidigt som det kom en hel massa information från vår kommunikationscentral om att vittnen ringer in då. Det som flera vittnen är samstämmiga över, det är väl att det har lämnat tre mörkklädda personer då, från platsen strax innan vi anlände. Den här natten så jobbade jag Anneli tillsammans med en annan patrull med två poliser samt en patrull med en hund i då. De anlände i platsen strax efter oss. Så att jag ger ju hundpatrullen i uppdrag och börja spåra och se om de kan få upp de spår om de här personerna. Vi har ju fått en eventuell riktning då av vittnen att det ska vara ner någon gångväg då bort från Nacksta eller ner mot industriområdet. Så hundpatrullen samt den andra patrullen ger sig ut och försöker få upp det här spåret och blåa i området som vi säger, åka runt med sirenerna för att försöka hålla ner folk då som är ute så att de ska se att vi är ute. Så de jobbar med det samtidigt som jag då försöker få ett övergripande bild över vad som har hänt. Det kommer ju fram något vittne också som säger att det ligger hylsor i en port på Nackstavägen 44 Cesar. Och att det har skjutits där inne. Så jag går bort och tittar i porten och jag ser att det är en suteräng ingång så att säga. Så en ingång ligger på baksidan och en på framsidan. Och så på bottenvåningen då i suterängen där jag tittar in, där ligger ju ett antal hylsor på golvet. Då. Jag ser även blodspår som jag ser går upp för trappen och så ut ingången då mot framsidan så att säga. Jag drar mig tillbaka därifrån. Jag begär ytterligare resurser naturligtvis. Vi är bara två personer på plats där. Under tiden så fortsätter ju hundföraren och andra patrullen att spåra. Och hundföraren säger att han har ett bra spår och som man följer.
Vad är det för någon typ av resurser som du begär in? Ja, det är ytterligare patruller för att kunna ta hand om avspärrning och ta hand om alla vittnen som fanns på platsen där. Plus om vi nu skulle få komma någonstans med vårt spår så behöver vi ytterligare resurser för att ta hand om eventuella gärningsmän. Då. Mm. Är det du som kallar in insatsstyrka eller? Ja, jag begär dem via vår ledningscentral så att säga. Ja. Men i och med att det är mitt i natten och det är svårt, man måste ju väcka upp folk, det finns ju ingen beredskap, så vet jag att det här kommer kunna ta lite tid då tyvärr. Hundföraren fortsätter spåra och det är jättemycket information som jag får hela tiden här, så att jag är svårt att hänga med i allting. Men jag får i alla fall informationen att hundföraren har hittat ett vapen och en mössa eller en mask eller något längs spåret då. Som en patrullen som hjälper hundföraren få åka ut och säkra upp då, ta hand om. Ambulans anländer och tar hand om den här skadade mannen då, och får upp honom på sjukhuset. Och då får ju min kollega Anneli här i uppgift då, att spärra av området så stort som möjligt. Hundpatrullen spårar ju fram till en fastighet på Södra Järnvägsgatan. Kommer inte ihåg numret i alla fall. Och han säger att han har spår fram till en speciell lägenhetsdörr då. Och med tanke på resursläget att vi inte kan göra så mycket, att vi är alldeles för få, så ser jag till dem och säkra den här lägenheten, och kommer ut några så ska de gripas då. Men avvakta och bara säkra dörren där så att ingen kommer ut. Så vi inväntar ytterligare resurser. Och så småningom så dyker det upp lite mer resurser, och det är ju en radiobil från Ånge samt en från Härnösand då, som kommer först till platsen. Och de får ju till uppgift dels att söka av det här trapphuset då på 44C där jag har hittat de här hylsorna då, för att se om så att det inte är någon ytterligare skadad kvar i trapphuset, eller om vi kan se om det här är någon speciell lägenhet som är aktuell där. Och så småningom så det går ju en tid så och det är hela tiden vittnen som hör av sig. Det är bland annat ett vittne som jag pratar med som säger att han har sett de här gärningsmännen lämna, att de ska ha stoppat ner någonting i snön ner vid en busshållplats då, strax nedanför nummer 52 då. Vilket jag går och kontrollerar, men där hittar jag ingenting. Och ytterligare resurser anländer då i form av insatsstyrka och andra patruller. Människor som inringde här har fått bilda patruller då. Så att insatsstyrkan hjälper till att hålla den här fastigheten bara på Södra Järnvägsgatan. Och det är ju även underrättelsetjänsten får ju börja jobba med slagningar på de som ska vara skrivna på den här adressen, om vi kan få fram några namn och telefonnummer och så vidare. Och jag har även efterfrågat en förhandlare då, för att kunna eventuellt ringa in och göra en förhandling, i och med att det då kan finnas vapen här. Och det är för er säkerhet då? Det är för vår egen säkerhet. Mm. Så förhandlare kommer in till station. Jag teamar upp med insatsstyrkans insatsledare inne på polisstationen tillsammans med förhandlare och dennes assistent som får. Och säger att vi ska försöka, vi har fått fram något telefonnummer till någon som är skriven på adressen, att vi ska ringa och försöka få till en förhandling då, och få ut människorna från lägenheten frivilligt. Förhandlaren får tag på en herre, jag kommer inte ihåg vilket namn det var i alla fall, men en av de här som ska vara skrivna på lägenheten, han hävdar att han inte är hemma, och de fortsätter förhandla och så vidare. Under tiden förhandlingen pågår så har jag för mig att det kommer ut två personer från den här adressen då. Som omedelbart grips av insatsstyrkan då, och tas om hand. Eh,
Och ja, vi kom inte så mycket med den här förhandlingen och vi vet fortfarande inte om han är kvar i den här lägenheten eller inte. Och till slut så säger jag till insatsstyrkan att de ska gå in i lägenheten bara. Och där så anträffar de ytterligare en person sovandes som också grips då. Mm. Under tiden har jag arbetet på brottsplatsen fortgått. Jag har utsett Anneli, min kollega här, som platschef där och samla in vittnesuppgifter och fånga upp så mycket information som möjligt och hålla avspärrningarna där tills vi kan få ut tekniker och ytterligare resurser. Ja. Ringer du ut tekniker eller? Ja, det får jag hjälp med inifrån då. Mm. Men de kontaktas också då, ja, under natten eller? Ja, mm. Vill man ha tekniker på plats så fort som möjligt? Absolut, i och med att det här var ett stort bostadsområde. Jag hade spärrat av en hel trappuppgång. Det var ju på den tiden morgon när folk började vakna till liv och kanske ska till sina arbeten och så vidare. Så att vi inte kontaminerar brottsplatsen allt för mycket, så vill man ju dit dem så fort som möjligt naturligtvis. Mm. Minns du någonting om någon taxi? Ja, precis. Jo, det var ju hundpatrullen och andra patrullen som säkrade upp fastigheten här på Södra Järnvägsgatan som sa att de hade, medan de stod där så kom det ju fram någon taxichaufför då, som de pratade med, som sa att det var någon från den här fastigheten, aktuell fastighet, som hade beställt en taxi. Och det var väl strax innan vi hade kommit till platsen så hade de väl ringt då, vad jag förstod. När hundföraren blev avlöst på vid bostaden då av insatsstyrkan, fortsätter de då att jobba på något annat ställe? Jag ska låta det vara osagt hur det var där, om han gick tillbaka eller inte. Han hade ju jobbat ganska hårt med hunden, eller om vi fick ytterligare hundresurs. Jag vart avlöst i den där vevan också, så jag kan inte säga, jag kommer inte ihåg riktigt om man fortsatte jobba någon annanstans. Nej. Under tiden som du jobbade hittade man mer än ett vapen då? Nej, jag fick uppgift om att det var ett vapen. Ett vapen under tiden som du jobbade då? Mm. Du säger att det fanns personer på platsen. Vilka personer har du uppfattning om som fanns på platsen när du och Anneli kom dit? Ja, det var ju boende från fastigheterna runt omkring som jag uppfattade. Utomhus eller? Ja, det här var ju utomhus. Det här var ju mellan fastigheterna 42 och 44 som han i princip som han låg på marken då. Mm. Och det var väl kanske mellan 5 och 10 personer ute kanske då. Mm. Och vet du hur de var i förhållande till kroppen då? Ja, några stod ju runt om. Det var ju speciellt en kvinna som hade hållit på med hålar, vad jag förstod då, som var liksom närmast. Och sen stod ju lite människor runt omkring. Mm. 5-10 personer tror du? Mm. Var det några personer som du pratade med? Ja. Inget speciellt som jag kommer ihåg, men jag frågade allihopa om det var någon som hade sett någonting direkt och om det var några personer de hade sett lämna och så vidare. Var det någon av de personerna som gav riktning? Jag ska låta det vara osagt. Mm. Jag kommer inte ihåg. Nej. Kommer du ihåg vad det var för någonting som du såg där inne i trapphuset? Ja, det var ju hylsor på golvet och som jag för mig så var det, som jag påminner mig, att det var två olika sorters hylsor i alla fall. Och sen om jag
för mig att jag såg någon avfyrad kula som låg någonstans också. Såg du någon hylsa utomhus också? Nej. Runt kroppen så var ju inte jag så mycket. Så om det låg någon där vet jag inte. Men inte utanför trapphuset vad jag kunde se i alla fall. Har du någon uppfattning om personen som var skjuten, hur han var klädd? Nej, det har jag inte. Har du någon uppfattning om han var klädd utifrån väderlek? Nej, jag kan inte säga det. Jag såg bara en kropp som låg där, att det var en man och att han låg i en blodfläck och var täckt av blod. Mm. Sen överlät jag till min kollega som sagt och försöka hjälpa till med livräddande åtgärder där. Ja. Är det någonting annat som jag inte har frågat dig nu? Eller har det kommit fram det som du, vad du minns nu? Ja, det jag minns i stora drag har kommit fram. Jag kan inte påminna mig att det är något annat som just nu i alla fall. Tack så mycket. Så någon annan fråga först? Någon av målsägande beträdande? Ingen fråga, tack. Ingen fråga, tack. Tack. Jag har ett par frågor. Ja. I den här trappuppgången där du hittar hylsor och blodspår, går du in i den? Ja. Hur långt in är du i den? Jag går ju in i längst ner så att säga i trappuppgången, så går jag trappan upp och till utgången på det övre planet eller bottenplanet om man ska säga så. Och de här blodspåren, är det mycket blod eller vad är din uppfattning? Nej, det är inte mycket blod utan det är blodstänk. Blodstänk? Ja, som jag kommer ihåg det. Och sen tänkte jag på den här hundpatrullen som du sa hade stoppat en taxibil. Vet du var den stoppades? Nej, det kan jag inte säga heller, utan jag fick bara information att det var medan de stod vid fastigheten på Södra Järnvägsgatan. Mm, för att jag har ju ett PM där de har skrivit om det då, och då verkar de inte stå vid nummer 81 åtminstone. Ja, okay. Men det vet inte du. Nej, det var jag minns bara uppgiften jag fått. Ja, tack. Någon fråga från advokaten? Ja, jag har ett par frågor. Bara så att jag uppfattade dig rätt, när insatsstyrkan då går in i lägenheten, då uppfattade att du säger att det är en person som finns där som är sovande. Ja, det är den uppgiften jag fick. Okej. Okay. Jag tänkte också fråga om du vet, de här, du nämnde ju att det stod ett antal personer vid den här kroppen när du då kommer dit. Har du någon aning om det är män eller kvinnor? Eller är det är både och. Det är både och? Ja. Okej, men det är ingenting som du har någon uppfattning om det, hur många det är av det ena eller andra eller så? Nej, det har jag inte. Nej, okej. Ja, men det var nog det, tack. Och fråga från advokat Baronell? Nej, inga frågor. Inga frågor. Då är förhöret slut. Har du